Okej, i och för sig får jag göra det, så att... Jävligt sista, men... Alltså, den hit... Ja, den där är ju enormt jätteliten. Ja! Ditt fula kul. Ja, men rulla på då. Ja. Ja, nej men. Aj, ja. Ah. Ja, men inte rättvist. Yes. Nej. Om jag vill ha den. Ja, men inte nu! Ja, men sluta dyka upp då! Ja, men det ger mig ingenting. Jag behöver liv. Hoppa. Och va? Va? Nej du! Fusk! Ja, men jag vet att det är game over, men hur ska jag... Va? 2 minuter? Oh, jävlar, vad är klockjäveln? Kuken. Spring. Hejdå!